Hej och välkomna till Plague Inc. Oh yeah. Välkomna. Vi kör Coop. Vi ska göra virus och vi ska mörda folk och vi ska... I samarbete. Fläska. Samarbete med Skatteverket. Just det, mitt virus heter Skatteverket, ja. Ja. För att vi nyss var inne och kollade skatten. Jag heter Kaching. Ja, Kaching! Ja. Vet du, man jobbar som youtuber, då får man ju tillbaka flera miljoner i skatt. Ja, ja. Lyxvilla och båt. Vad ska du göra med dina 5 miljoner? Ska du köpa en lyxvilla båt? Eller? Jag funderar på att köpa delar av USA. Ja, ah, okej. Okay. Bara för att, ja, varför inte? Det kan vara en bra investering till framtiden, tänkte jag. Jag tänkte köpa Donald Trumps frisyr. Ja, det finns säkert färdiga peruker med det. Ja, det är nog på Buttericks. Ja, men han har ju en sån Buttericks-frilla. Men då heter väl de typ så här President's Hair eller någonting. Ja, jag tror inte de heter Donald Trump. Nej, eller jag har sett den derpiga version av namnet kanske. Ja, Super Mario kostymerna heter ju så här Plumber. Mm. Plumber Video Game Guy heter den typ. Jaha. Har du uppgraderat dig någonting? För jag ser att du sprider dig mycket fortare här än vad jag gör. Ja, luft och råtta. Och vad fågel. Vad borde jag ha? Rural regions, den är bra. Jag började i Indonesien. Arid. Nej, gjorde jag det? Ja, du sa det i alla fall. Ja, jo, Indonesien har jag i. Nu har jag infekterat ett nytt land här. Sydöstasien. Är det... Där började du, ja. Vart är... Min lilla hamn där. Vart fan är Sydöstasien? Det är precis ovanför mitt land. Ja, där! Nu såg jag. Nu ser du. Ser man att du börjar bli prickad där också, eller? Nej, jag ser bara vart du startade. Den pricken. Din startprick. Ja, för jag ser dina mular, dina prickar! Alltså, gör du det? Ja, jag ser en massa där i Västafrika. Men ska man ta flygplanet dirr här och bara skicka iväg den... ASAP, liksom. Ja, just det. Du köpte en sån. Är abilities? Ja. Flygplan. Ja, gör det. Den kostar 51. Den har jag snart råd med. What? 51? Var han så dyr? Jag tittar inte. Jag klickar bara. Ja, då märker man att man förlorar poäng om man gör det. Ja. Fick jag coughing-symptom här också. Den ska vi ju peta bort. Dirr. Host-symptom. Det brukar du ha innan vi börjar spela in. Ja. Så. Så brukar det låta. Ja, men faktiskt det är så. Utan skrattet så låter det så här. Typ. Ja, men det är som... La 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 la. När man står så där innan man ska läsa upp nyheterna. I am brown cow. Ja, just det. Så går den, ja. Nu ser jag dina gula pluppar där borta. Yes, nu ska jag skjuta iväg från Indonesien till... Vart skjuter du där? Japan! Jag håller mig här i Asien. Ja. Och nu åker Japan iväg till Kina. Ja, det är ju väldigt bra. Ja. Väldigt trevligt ställe och... Nu har jag infekterat hela Indonesien snart. Jag tror de börjar märka någonting. Ska du ta Australien också då, kanske? Oh, yes! Ain't that fresh? Everybody get down like this. För det är ju väldigt nära och bra där. Den är jättefin. Och där kan man ju installera sig lite med så här torra... Transmissions. Ja, torrbollar. Där, så. You were in the sea spotted in Indonesia. Nej! Jo! Och jäklar vad grejer du har på din. Vad ser man där? Infectivity bonus. Ja, lethal. 3% harder to cure. Ja, world det. Has only noticed this disease. And so can focus on curing it. Jag har stängt av musiken här, märkte jag. Jag vill ju ha musik. Jaha! Eller nej, musik är 100%, men jag får ingen musik. Det kanske är väldigt spänt läge just nu, så de valde att dra ner den. Så är det nog! Ja, så måste det vara. Då har du gått om med min infekterade. Ja, det hade jag, ja. Det drog... Ja. Det... Cure Lab created in Bolivia. Ja, Cure Research Begun. Det är ju där nere jag är. Bland annat. Vi får dra på lite symptom, såna här typ de svimmar och sånt. Nausea. Vomiting. Det är äcklig. Och diarré. Ja, det är också, ja, det är rätt nice.
Inte efter tre stycken på raken. Nej, nej. Oj! The world is focused on curing Skatteverket! Nej! Skatteverket är dumma as. Nu vart det symptom här igen. Oj, vad mycket symptom jag hade. Vart? Jaha, det var du har, okej. Okay. Jag tror jag borde ta lite symptom här igen då. Transmission. Nej. Nu. Headache! Den är bra. Headache är bra. Den hade den, okej. Okay. Jaha. Seizures. Det är otrevligt. Nu jäklar. Nu tog det tag i Brasilien här. I buttholet. Det är liksom, brickan är där jättelänge och så är det rätt sån där det bara slurp och sen kommer allihopa på en gång där och blir infekterade. Vi ser ju här vart de forskar, det är uppe i Norge. Ser du den? Ja, jäklar ja. De har fått ett hus där nu om man zoomar in. Så om vi infekterar, vi kan flyga iväg till Norge. Jag tar där och så skickar jag iväg till Norge. Jag har inget... Ja, då sticker jag till Sverige då. Ja. Jag har inte någonting på kallt däremot, men det kanske... Det är ju mars ja, nu så att det går nog bra. Ja, exakt. Jag tror inte det är så jättekallt. Det är nog mer man åker till Grönland eller Island. Ja, då borde det vara kallt. Upp i Ryssland och upp i Alaska där. Ja. Du är i USA här ser jag. Har jag kommit dit också? Ja, det har åkt ett flygplan där. Ja, nu var infekterad. Nu har du Cure Lab hos mig här också. Som curar dig. Och dig, Bolivia curar också dig. Åh, helvete. Jag trodde den var på mig. Angola och... Bolivia har det Cure Lab, säger jag. Och jag har det där i Norge. Men du har ju... Du infekterar ju för fullt där. Ja, precis. Och ändå är det så dig de är på. Det är Cure Labet. Ja, men det menar att du har ju chanser eftersom du har infekterat det där. Att du kan få dem att slöa ner sig. Mörda ihjäl dem. Ja, typ. Rash, till exempel här. Om man drar på någon liten... Vad har vi här? Och svettas och... Tumörer vill jag inte utveckla nu, kanske. Där kan vi ta... Någonting med lungorna, det är trevligt. Ja! Trevligt. Insomnia! Den längst till vänster, den kan du kanske plocka på. Ja, så de, ja just det! Längst till vänster. Då blir de blir slöa och tänker dåligt. Just det, less productive. Victims distrust of others makes them unlikely to seek treatment. Den jaha. Tar vi. Distrust? Ja, nu måste du ta poäng. Du blir curad rätt fort här nu. Ja, jag ser. Fy fan. Det här är inte bra. Nu börjar de researcha på mig också här. Jag måste sprida ut mig mer till. Jag drar till Ryssland och jag drar till... Kina? Vart? Du har prickar i Kina, men de tog inte riktigt tag. Nej. Nu drog jag till Nugionea också. Ja. Jag sticker igen. Ja, jag tror... Har du några poäng att lägga på DNA? För att nu är du snart borta. Jag har 29 poäng, 33. Men jag vet inte vad jag ska ta för någonting. Vi pausar. Pausa, ja, vi pausar där. Så, paus. Så, för att du är på 92 nu. Det går så här 3 i taget i sekunden. Men jag borde kunna ta någon ability så här, ja. Reshuffle tar vi. Ja, precis. Genetic sacrifice. DNA complexity transfer to partner. Nej, det vill jag inte. Genetic raid. Steal DNA complexity from partner. Nej. Ja, men det kan du nog göra, tror jag. Ja, nu tog jag den. För att då blir du... Nu är du 20% harder to cure. Den går ju inte att få ner den här, 92-an. Om den inte går ner nu när vi trycker på play. Ja. Ska vi prova? Ja. Åh, spännande! Åh, det är det faktiskt... Nej. Nej, det är kört. Jo, 67! Oh my god. Jävlar. Jag når upp lika snabbt ja. Igen. David has stolen DNA complexity. David, you bastard! Ja, I'm a bastard. En bastard, ja. Nu är den uppe här igen. Jäklar, vad fort den går! Ja, drug resistance. Dra på alla poäng du har på så du dödar ihjäl folk. Ich bin dead! Nu åker den ner. Så de som har viruset dödar folk? Ja. Jävlar, om jag har råd med det. Symptom... Vad drar på de symptomer du har? Ja, vi tar hypersensitivity. Det är äckligt. Ja. Lätt otrevligt. Ja, verkligen. Nej, nu är jag snart borta. Nu har du 1 miljard. Ja. Nu tror jag på kalla länder här också. Vi hade bara tagit en plutt på varma. Jag tror jag har för bråttom att lägga ut grejer. Det är möjligt. Jag har inte nå... Jag har den där så att de blir sämre på att forska den. Det är den jag har på. Jag vill ju klicka på allt som lyser. Ja,
Blindness symptom. Oj. Den ska vi nog kanske inte ha på. Eller ja, fan, den kan vi vara på. Den Skatteverket! Åh oh, nej, Skatteverket är borta! Oj. Skatteverket är figured. But you can still help wipe out the world. Okej, okay, nice. Ja, så stod det då? Ja, aha. Jag klickar. Jag borde skicka flygplan till China. China? China! Nu måste jag breda ut mig överallt här. Mm, precis. Du får ta över hela jävla Europa också, tror jag. Ja, jag skickar upp en till Ryssland, men jag har lite prickar i Sverige och Finland och Tyskland, Frankrike, England. Fast det är inte så många, det var lite grann. Vi kan ta lite mer på transmission här, jag har inte allting. Jag kan evolvera här också, det är bra. Jaha, kan du? Mitt virus är då, eller? Ja, det måste det bli. Jaha. Då är det rejäl kobot då. Poäng. Men du får lite poäng då och då, va? Ja. Det står plus en lite då och då här, ja. Ja. Och sen kan jag klicka på de här ikonerna också. Jaha. Så nu har jag 21 poäng. Vad vill vi ha? Mer transmission, eller? Liksom det... Ja. För jag har liksom hela Afrika, hela Sydamerika. Sen är det ingenting i princip någonstans. Mm. Blopp, blopp. 33% de easier to cure är jag på. Det var ju inte bra. De försvinner snabbare, mina pluppadierare. Ja, eller också ser vi samma och det är för att jag klickar på dem. Ja, mula. Ja, för, ja de för det jag tror det är så för att de försvann jättefort här nu. Oh. Så jag antar att det var du som tryck. Klickar vi på samma. Nu har du snart dödat hela Västafrika där, va? Ja, de är inte döda. De är bara infekterade. Ja. Jag har inte dödat någon. Infected noll. Men det är ju, jag borde ju se vad du ser egentligen. Ja. Den kollar bara upp vilka jag är infekterad. Så klickar jag på Sverige och står det noll infekter. Men jag ser ju att det pluppar där. Aha, och tittar jag så är det... Ja, det, nu är det lite folk döda. 130 pers döda i Sverige. Nice. Jaha, det är, 8,3 miljoner döda i världen. Oj! Men jag vill att det liksom ska ta tag i Ryssland innan jag drar på någon dödlig grej. Ja. För att så de inte missar hela Ryssland. Men kolla nu ifall du får med DNA points nu. Has gifted you DNA complexity. Så. Ja, precis. Increase in. Jag tror du shufflade om, va? Increase infectivity of your partner's disease. Vad innebär det? Infectivity. Att jag infekterar fortare, va? Lättare. Ja, det måste det vara. Den tar vi. Evolve. Nu är jag på hard to cure här. Fast det går fortfarande upp väldigt fort här. En i sekunden. Ja. Mm. Det är alldeles för fort, tycker jag. Var det bebis hos dig eller i spelet? Det var hos mig. Det var det. Man hör ibland röster. Ja, precis. Man gör ju det. Fasen, jag kan inte... Jag har för lite poäng. Jag kan inte göra någonting med DNA-t. Nej, jag har 34 poäng, men jag kan inte skicka över något tyvärr. Nej, jag kan inte göra ett skit där med DNA-t. Kan jag pausa? Om du pausar. Ja, man. Paus. Sen drar vi... Om vi tar... Kan du stila från mig då? Se vad det står. Evolve infection theft. Nej. Lets you boost infectivity in a country. Aha. Increase infectivity of your partner's disease. Lethality. Nej. Jag behöver 39 poäng för att shuffla, 32 poäng för att shuffla om DNA och jag har 23 nu så jag kommer inte hinna få det innan jag är borta. Nej, så att jag kan lika gärna dra på någon symptom här. Så att det händer. Ja, för fan. Jag hade råd med en. Nu är poängen borta. Vi är körda. Jag tror vi är rätt så körda. Vi kör på medium för övrigt. Ja. Den gick ner lite i alla fall av någon anledning. De har stängt av väldigt mycket där uppe, så de är ju rädda för viruset. Ja, fast nu är jag på 95, 96, 97, 98, 99 We are so och 100. Screwed. Mm. 21 miljoner, 22, 23, 24, 25. Det har varit ändå ganska många döda så här på slutet när jag drog på den där sista där, men... Ja.
Det räckte inte. Men fan, alltså, jag fastnade i Afrika och Sydamerika. Jag kommer liksom inte bort därifrån. Nej, det är så när man åker dit. Ja, once you go to Africa, you never go back. Exakt! Som det heter. Och det gällde tydligen här också. Fan! Det är så svårt det här spelet! Det är helt vansinnigt vad svårt det är. När man kör själv tycker jag det är enklare. Ja, det är det. Jag tycker absolut att det är enklare när man kör själv. Men jag vet inte om det liksom är ändrat någonting. Att det ska vara lättare när man kör. För nu är vi ändå, det är ändå co-op. Vi är ju två stycken, så det bör ju vara svårare då. Ja. Annars hade man ju typ vunnit varenda gång nästan på medium i alla fall. Fan. Jag mobilen, men jag vet inte om jag väljer svårighetsgrad. Det kanske tar medium där också. Nej, jag tror inte det är samma på mobilen faktiskt. Nej, jag tror inte det. Åh nej! Kaching killed 0%. Men vad fan? Vadå noll? Det stod ingen ju 25 miljoner ju. Ja. Exit to score screen. Då fick vi unlocked här. Unstable Inception, a cooperative game. Låste jag upp. Låste upp Serophobi. Det är när man låser upp saker för att spela och vinna. Co-op och sen spela och vinna versus. Så låser man upp olika sådana här jeans. Men Serophobi, eller mot djur, eller? Jag vet inte, det stavades med X. Ja, precis. För xenofob. Eller när man hatar djur. Ja, eller främmande varelser kanske. Jaha, det har jag aldrig hört talas om. Det måste jag kika upp. Men det var allt för idag. Tack för att ni har tittat. Ni får jättegärna lämna en liten tumme upp. En kommentar. Glöm inte att prenumerera och kika in imorgon. Så hörs vi då. Hej då!